snor åt sig bollen och kan trycka iväg den där bollen i mål. Halmstad kvitterar, gör mål borta mot Malmö för första gången 2015. Och vilket mål sen, vilket avslut. Det var Berg som slår en slarvig passning. Men sen är det också snabba fötter, kvickt och ganska långt utifrån. Men helt perfekt utom räckhåll för Johan Dahlin där han snabbt kommer till här. Fötterna rätt. Och sen riktigt, riktigt vasst avslut. Helt ute, skulle säga, är otroligt svårt för en målvakt att nå.